Det här är ljudupptagningen, är gjord av Ryan Burn utanför Lövsta kött. En tidig morgon, 2 oktober, där vi stod på ett vigil för Fast Against Slaughter med Uppsala Animal Save. Det är tidigt på morgonen, djuren har tvingats övernatta på slakteriet för att börja avrättas. Så fort veterinären kommer på plats och arbetarna är på plats så börjar det systematiska dödandet av djuren. Varje dag dödar vi 300 000 individer i Sverige. Varje dag. På grund av gamla vanor. Precis som jag och ni som är här inte skulle vilja bli elektrifierade, ihjälgasade, sakta kvävas till döds eller få en kula i huvudet och halsen uppskuren, så vill ju förstås inte djuren det heller. Det är därför vi står här idag, för att vi måste påverka dem där inne att de här traditionerna måste vi upphöra med. Vi kan skona djuren, vi måste skona djuren av moraliska skäl. Av moraliska skäl, för att vi vet att fisken inte är en grönsak utan den känner smärta. Vi vet att djuren har ett medvetande och är kännande individer, precis som du och jag, och inte vill dö för att någon annan bestämmer det. Vi kan skona djuren och äta växtkött för att det är bra för oss. Det är inte bra för oss att äta animalier. Forskaren kommer fram till att rött kött som är ko, lamm, gris med flera är i samma klass cancermässigt som att röka. Vi vet att rökning inte är hälsosamt utan att det leder till cancer. Och det vet vi också att kött gör. Så att utöver det att vi kan skona djuren och att vi kan skona våran hälsa, så kan vi även skona samhällets buffert genom att inte belasta vårdapparaten med våra sjukdomar som vi har dragit på oss själva. Vi kan skona 100 miljoner kycklingar varje år i Sverige. Och det kan vi göra av flera skäl. Dels för att kycklingarna inte förtjänar att dödas. Men sen också av hälsomässiga skäl. Ganska nyligen så visade SVT en dokumentär som heter Världens bästa kyckling. Där Svensk Fågel berättar att en hel del av individerna i besättningar är antibiotikaresistenta. Vi vet än inte idag i vilken omfattning det påverkar oss människor. I USA dör 10 000 människor per år i antibiotikaresistens. Det finns ingen hjälp att få när de blir sjuka. Vill vi mata våra barn med de frågetecknena? Vi kan skona djuren, vi ska skona djuren från våldet i industrin. Vi ska skona djuren från att utsättas för sexuella handlingar. Djuren tvångsinsemineras genom att vi stoppar in instrument i deras könsorgan. Och vi avlar fram omöjligt många djur så att djuren tar stryk. Så det heter duga till. De dör i förtid, de plågas något enormt. Och även kultingarna som föds är alldeles för många så att många dör redan vid födseln. En kossa går gravid i 9 månader för att föda en kalv. Precis som en människa går gravid i 9 månader för att föda ett barn. Dagen efter de har fött så blir de av med sitt barn. För att vi människor ska dricka komjölk. För att vi ska äta kvarg. Eller vi ska dricka yoghurt. Eller något annat. Det är en tradition som har sin grund i en nöd. Efter första världskriget. Då vi tog tillfället i akt för att överleva. Idag är det allt annat än för att överleva. Det är snarare tvärtom. Studier visar att en stor konsumtion av mejeriprodukter ökar risken för liv.
livmoderhalscancer och även prostatacancer. Ska vi verkligen mata våra barn med det? Om vi tänker lite längre på det, hur kommer det bli då? Kommer barnen kunna reproducera sig om de har cancer i sina könsorgan? Nej, det innebär att det är början på slutet för oss på det sättet också. Vi ska skona fiskarna och vi ska skona haven. Rent enkelt för att vi inte har rätt att ta död på fiskarna. Och vi har heller inte rätt att ta död på havet. Det finns bara ett hållbart fiske och det är att lämna fiskarna i fred. Vi kan också tänka på den saken att vi de senaste 100 åren har förgiftat haven. Vi har slängt ner sopor och allt vi kan hitta på i haven. Och nu äter vi djuren som lever i den skiten. Ska vi verkligen mata barnen med den fisken? Det kom en rapport ganska nyligen från Aktuell Hållbarhet att Sverige och Finland har undantag från EUs regler vad det gäller mängden dioxin, alltså cancerframkallande medel eller cancerframkallande saker i fisken i förhållande till andra EU-länder. Det innebär att regeringen tillåter att folket sakta blir förgiftat genom att de tillåter att vi äter fisk med högre cancerogena ämnen än i övriga Europa. När man går in på Livsmedelsverkets sida så kan man se varningarna för att ifall man vill bli gravid i framtiden så ska man inte äta fisk. Bara det säger väl en hel del om att vi inte ska mata barnen med fisk. Vi måste även skona bönderna från att gå i konkurs. Vi måste kräva av dem där inne att de slutar skrika köp svenskt kött. För det är ingen lösning. Alla forskare säger att vi måste sluta medan regeringen säger att vi ska fortsätta. Det är inte kompatibelt, det är inte hållbart. Vi måste hjälpa bönderna att ställa om. Det innebär också att skolor och landsting och alla statliga och kommunala myndigheter har vegan som norm. För det är så vi kan hjälpa bönderna att inte gå i konkurs. För det är inte så att veganer eller djurrättsaktivister hatar bönder. Vi hatar djurförtrycket. Vi kan rädda miljoner hönor varje år från koncentrationslägerna i äggfabrikerna. Varje dag dödas 15 000 hankycklingar av en enda anledning. De kan inte lägga ägg. Så deras liv är värdelösa tycker industrin och de gasas ihjäl och dödas samma dag som de föds. Det är ganska ofattbart. De stackars hönorna tvingas lägga 300 ägg under sin livstid eller per år, vilket är ungefär vad de får leva tills de är utslitna. Efter det så gasas de ihjäl och mals ner till en sörja som är mat till andra fångar i djurindustrin, nämligen minkarna. Det finns ingen ände på vad våra traditioner utövar för våld mot djuren. Det är ingenting vi måste göra. Det är normer, det är traditioner, det är gammal vana, men det är inga måsten. Vi kan välja att vara djurvänliga. Vi kan välja att skona djuren. Vi måste skaka igång vår moraliska kompass och leta reda på våra grundläggande värderingar. Vi kan skona barnen från lögnerna vuxna berättar när de säger att vi månar om djuren. Fast det är barnförbjudet att visa filmer från slakterierna. Vi kan skona barnen från de fyrkantiga byråkraterna och matpersonalen som nekar barnen att välja etiskt. Vare sig det handlar om att man vill rädda djuren, rädda klimatet eller tänker på sin framtida hälsa. Flera kommuner runt om i Sverige, i Enköping till exempel, så tvingar matpersonalen veganbarn att äta upp köttbullar för att det är den enda proteinkällan som funkar.
Det är förstås inte rätt. Genom att skona djuren så skonar vi också planeten och vår egen art. Vi vill ha öppna landskap, men vi behöver öppna sinnen. Det är fullt att hjälpa nästa generation att inte göra våra fel. Och det gör vi genom att ge dem vegorätt. Tack!